Jag tror att det är Felix som har ledningen ut i andra kurvan. Sen har vi Eimer och Melker i Märsta-tröjor på andra och tredje plats. Jag ser här. Det går, men det är Felix som sagt som håller ledningen in i den första eller andra kurvan. Jag tror att det är Eimer som har andra platsen. Vi ska se om de går ut på... Ja, det är Eimer som har andra platsen. Det är Melker som har tredje platsen i denna B-final. Men Felix håller ställningarna. Går ut som ledare på den sista rakan. Kan ganska lugnt rulla över den sista pucken. Vi har Eimer här. Och Melker som rullar in över mållinjen. Sen har vi Henning här. Och William som också är på väg in. Det är tungt med korta ben igen när de här höga guppen. Vi får ge en liten hjälpapplåd här på väg in. Man får applådera när man vill hela tiden. Jubla och vissla också. Då är han uppe på cykeln igen. William, väg in på den sista rakan och ber en stor applåd. Jättebra jobbat.